Hej Alston, titta på mig. Idag ska jag köra fetthetsingsmeter 5. Det har faktiskt min storebror gjort. Min storebror gjort på det här spelet. Jobbat på det här spelet, inte gjort det här spelet. Eller han är, ja, han har liksom byggt på det här spelet. Och det är några andra personer, det är inte bara han. Det är några andra personer också. Vi kan börja kolla typ King of the Hill kanske. Nu hinner jag inte mig. Det jag skulle inte få se dem här. Men jag kan inte komma ut från den här saken. Så vi börjar dra till King of the Hill. Står den som dig. Kan börja klicka lite. Jag är inte så bra som ni ser. Det är ju någon där. Fast det står att någon är liksom där. Nej, det var en glitch. Från pengar. Ja, 5 miljoner. Det är ganska mycket. Det är någon som har varit här 1 miljon. Sekunder så jag ser det, tror jag. Det är ganska länge. De är säkert inne som en vipser liksom står. Och så liksom, man kan inte döda folk i den, tror jag. Eller, inte döda också. Ja, där. Alltså man kan inte döda folk med något, men man kan inte liksom ta folk med pengar. Ja, då kan vi börja kolla den här. Lite kristaller här. Grön kristall, min favoritfärg. Orange och sen typ. Typ turkos och så. Sen här en blå, mörkblå, lila och så. Det är lila. Ja, de har liksom lite olika färger på mig. Ska vi försöka komma till. Ska vi försöka få en epic kaffe? Kom igen. Får jag den här? En epic? Ska jag få en epic? Ingen epic? Mm. Jag skulle ändå säga om jag fick någon lätt. Men jag vet inte om jag finns en citrus. Jag kan inte få den. Jag drar till det här igen. Jag kan visa petsen. Ja, hon är sjukt gal. Här är en. Hon har inte en shiny, tror jag. Ja. En shiny sån här. Sen. En shiny sån. En shiny sån här. Sen får hon den här. Då får hon sån här. Sen. Rainbow Bunny. Det var. Kom den här ifrån? Nej, jag vet inte. Ja, men, ja, det var typ. Det här är typ petsamman som jag har, tror jag. En kvar som inte visar. Det är den här. Ja, kan jag skicka en chans. 1000 är ganska bra. För att liksom vara den första här. Kan få en typ. Oh, jag fick en. Fick två. Fick jag en epic. Kanske kan få en legendary när jag sa att jag bara lite så jag kan shine också och visa den. Efter vi har liksom utforskat den här kanske vi går till liksom den nya eller och sen går vi liksom ner. Ja, här har jag fått några epics. Jag kan crafta en sån här. Alltså nu. Den här ordet kan jag köpa. Nej, kan jag inte. Den här ordet kan jag få så. Ja, den kan jag crafta 2 minuter. Så. Visa den här 2 vanliga. Sen 2
och sen såna. Då är det inte korta. Aha. Två shinies också. Kan jag bara visa här. Kan vi visa den här. Sen en shiny sån här. Då kan jag se korta nu. Ja, jag visar den. Så här ser de ut typ. Diamanter tror jag. Korta mina bästa personer. Kan jag bara visa vart mina bästa personer. Ska jag korta mina talmaskin. Ska bara vänta en tid. Vart har någon av mig. Så jag går och visar nya arven. Den är... Och den är här. Här i jungle. Den är inte liksom helt ny. Men så den är ny. Den nya serien är lite så få. Och det är han här. Hej. Jag ska få en patch. Och jag börjar med det här ägget. Jag har faktiskt aldrig öppnat det här ägget. Fast jag har öppnat. Jag har inte sett den. Som legendary sen. Jag kommer till telefon. Jag har inte ens inventory space. Kan jag göra en sån här? Jag tror inte jag kan göra det. En bunny tror jag kan göra. Ja, jag kan göra en bunny. Och den är ju... De kan jag ju kuppa istället för mina sån här. Så. De här är jättebra. Visst inte så. Sen ska vi se om jag har en equip all. Sen vart coconut bunny. Vart är den? Hallå? Den är borta. Den ligger säkert längst ner. Ska bara hitta den. Det här. Nej, det är en roll på. Koder också. Och en är Twitter code. Ingen mellanslag just på. Twitter code. Just det, det måste vara stora bokstäver tror jag. Twitter code. Just det, glömde man att slaga till. Varså. Jag vet inte. Twitter code. Jag kan säga det. Code. Ja, jag har blivit om. Jag vet inte om det var vad jag har. Alla andra. Så att jag har no life, inget liv. Jag lever just nu. Här är en julvärld. Snart är julen, så det är redan snart. Det är ganska nice. Det är bra, de kostar ganska mycket. Eller de kostar mer kubba. Ska vi försöka få epic än som vanligt. 7% runt om jag kan få. Ja, jag har inte så mycket inventory.
Ja, men ja, jag tror jag kommer sluta videon. Jag kanske kommer visa mer typ imorgon eller något. Jag glömde bort att jag började spela in. Jag glömde bort att se att jag började spela in på dator också. Så vi ses nästa video. Så hej då!